Okej, allsammans, då är det dags för vår nästa dans. Och den här gången är det dags för en discodans. Som vi också gör i line-up-utsättning. Så att träna på de här stegen. Och jobba hemma. Och vi räknar som vanligt i 8. Så att vi jobbar hemma tillsammans här. Och sen så lycka till. Då har vi så här med våran vänsterfot. Vänster, höger. 1, 2, 3. Höger, vänster. 1, 2, 3. Vänster, höger. 1, 2, 3. Höger, vänster. 1, 2, 3. Det är grundsteget, vi kommer tillbaka flera gånger, så det måste nästan sitta där, sa vi. Efter det, ska ni släda till vänster. 1 och 2, 3 och 4. 1, 2, 3, klack. 1, 2, 3, klack. Släd igen. 1, 2, 3, 4. Sen kommer det här grundsteget tillbaka igen. Vänster, höger, 1, 2, 3. Höger, vänster, 1, 2, 3. Vänster, höger, 1, 2, 3. Höger, 1, 2, 3. Och när man har tagit så är det lite snabba fötter. 1, 2, 3 och 4. 1, 2, 3 och 4. Och sen därefter ska ni räkna till 8 långsamt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Och sen fortsätter man här åt det hållet man har sett sig. Vänster, höger, 1, 2, 3. Höger, vänster, 1, 2, 3. Så, det sa allsammans, så är det ju dags att titta på hur det såg med musik och med kompisar. Nej, nej, jag är helt okej. Var du redo? Mm. Jag är redo. Ja. Tjata.